börjar jag tröttna på det här. Han har ju stått där inne och kammat sig i 3 kvart nu. Det är ju stor grej för honom att bli utsett i Göteborgs säkraste spårvagnsförare. Ja, ja. Och hur vill du ha bilderna då? Se till att det blir naturligt bara. Ta dem direkt innan han är beredd så det inte känns uppställd. Ursäkta mig, men vad håller du på med? Ja, men jag tänkte det blir bra så här, till första sidan. Ja, du, det här lär inte hamna på någon första sida, inte. Men förra veckan, sen du intervjuade henne, Miss Fröken Sverige, då hamnade hon på första sidan. Ja, dra på dig en bikini du också. Och garanterar jag att du hamnar på första sidan. Rolf, försök att slappna av lite grann och tänk inte på att det finns en kamera här. Okej? Ja, det lär väl inte bli mer naturligt än så här. Tack. Bra. Tack. Vi ses på stadshuset sen då. Okej. Hej då. Hej. Okej, Rolf. Berätta hur det känns. En bankett på stadshuset bara för din skull, med medaljutdelning och allting. Jo du, det här kom ju inte en dag för sent. Nej, det vet väl varenda människa att Rolf Allan Mjunstedt, det är säkerheten själv. Ja. God dag, Nils. Jag sitter här och blir intervjuad av en riktig journalist. Hej, hej. Hej, hej. Får man slå sig ner här? Ja, visst. Bara du är tyst. Just det. Såg du till, ser du. Jo, som jag sa. Rolf Allan Mjunstedt är kanske en av... Jag är granne med Rolf, så jag bor ovanför. Jaha, men då kanske du har en del att berätta om Rolf. Ja, jag kommer ihåg det här. Det har han säkert inte, nej. Nej, vissa saker får inte läcka ut. Just det. Men du har åkt med Rolf någon gång, kanske? Ja, jag åker så ofta jag kan, för att då vet jag, då får man nämligen en behaglig och trygg och stabil 2G-trygg. Ja, stabil, färgglad, väldoftande, vacker resa och gratis. Rolf, var det inte jättehård konkurrens om det här priset? Jag menar, det måste ju finnas fler förare som också kör prickfritt. Hör nu, lilla duva. Alltså, för att få det här priset så hjälper det inte att man bara har kört prickfritt i jobbet. Om man har den minsta lilla prick på sig helt privat i trafiken så är det kört. Så du har aldrig någonsin råkat ut för en olycka? Men min lilla, lilla lammkotlett. Alltså, mannen du ser framför det här... Skriv! Mannen du ser här, han har aldrig någonsin och kommer aldrig någonsin att råka ut för något litet misstag i trafiken. Nej, 2S. Det räcker med 3. Alltså, inte ens som liten när jag körde moped hände det mig någonting. Jag kan inte minnas att jag ramlade en enda gång. Nej, det är inte så lätt med en flakmoped här. Just det! Jag kommer ihåg att redan de gamla grekerna hade... Då har jag nog satt det räcker. Tack ska du ha, Rolf. Tack ska du ha själv. Ska du redan gå? Ja, men vi ses ju på stadshuset ikväll. Vi ska ju ha medaljutdelningen också. Just det. Det är dans efteråt också sen. Vad kul! Ja. Hej! Hej, hej. Hej. Puss, puss. Vilket kex, va? Kex? Hur kan du tänka på mat nu? Det här är viktigt. Nej, du Henry! Vad bra att du kom. Jag tänkte jag skulle be dig om en tjänst. Ja, vadå då? Jo, du vet den här lilla parketten de ska ha för mig ikväll. Ja, visst. Vi kommer hela gänget. Ja, det är bra, det är bra. Nej, du vet ju nere på stadshuset. Det blir ju fruktansvärt plådigt med både... Ja, det är ju pamparna och det är direktörerna, det är cheferna, det är stofilerna, det är veterinärerna, det är marmor och det är allt sånt där kraft. Och då tänkte jag så här att det blir ju väldigt föttigt om jag kommer åka i en sketen spårvagn. Så därför tänkte jag att om jag lånar din bil så blir du mycket bättre. Hur har du tänkt dig att jag skulle ta mig dit då? Nej, men nu behöver du inte vara så himla sniken. Alltså, Henry, detta är mitt livs absolut största dag. Va? Du kan väl åka som alla andra vanliga människor, spårvagn. Ja. All right, men var försiktig om den. Jag har precis lackat om den. All right.
Han är inte så dum den killen. Kom nu, åker vi. Nej, men vad gör du? Ta hit nycklarna. Nej, men det är bättre om jag kör. Tänk om du krockar på vägen hem. Vore för smädligt, vet du. Alltså, Nisse, Pisse, Päronpung. Så dum, så dum, så dum. Va? I alla dessa år som jag har kört omkring på vår jord har jag inte krockat en enda dag. Varför skulle jag då krocka just idag? Statistiken, Rolf. Och då statistiken? Statistiken, det är tycker din tur att krocka idag. Visste du att 100% av dem som krockar för första gången aldrig har krockat förut? 100%? 100% av dem som aldrig har krockat förut gör det för första gången. För första gången? Alla... 100% av alla... Ja, men kör då! Det är fantastiskt. 100% av dem som aldrig krockar tillsammans men gör det till 100%. Hur menar du att... Ja, 100%! Ina, tänk om det har hänt något. Nu när de har lånat Henrys bil och allting. Men nej! De skulle varit här för över en timme sen. Snälla Bettan. Va? Jag menar Rolf, han är ju säkerheten själv. Va? Och spårvagn, ja, det behöver han ju inte styra. Vad är du så himla rädd för egentligen, va? Du tror att de har blivit sexuellt antastade, eller? Du har en blind bag lady då, eller? Hej, flickor! Hej! Nej, men vad är detta? Har ni inte bytt om? Vi ska ju gå nu. Nu? Vi ska inte vara där för om 3 timmar. Ja, men jag vill vara i god tid, ser du. Ja, men skynda er. Upp och byt om, upp och byt om, upp och byt om. Nej, jag ska vara... Lisse, upp och byt om. Bettan? Ja? Kungen har inte ringt. Skulle han ringa så kan du väl hälsa att jag, han kom. Du, alltså jag är alldeles, jag tycker detta. Jag har aldrig varit med om något sånt här, Bettan. Första gången som jag är... Lugna ner dig. Ja, men jag är nedlugnad, Bettan. Du förstår att det är bara att jag... Du, vet du vad jag har min livrem? Här? Ja, det var väl ett bra gömställe, va? Ja, men slipsen. Men slipsen, vad har du den? Voilà! Ja. Men lugna ner dig nu, Rolf. Jag är inte lugn. Hur ska jag kunna vara lugn när du inte är ombytt än? Skynda dig, Bettan. Ja, då. Du, jag tänkte på den här slipsen. Eller, tror du den passar nu när vi ska möta alla storpamparna? Jag menar, är den inte lite gul? Jo, jag tycker mig kunna ana något gult i den. Du, ta den randiga istället, Rolf. Nej, men då passar den inte till kavajen. Ja, jag fattar inte hur du överhuvudtaget kan gå och köpa en sån här kavaj. Jag har inte köpt den kavajen. Jag fick den gratis när jag köpte slipsen. Fick du betala för den slipsen? Ja, men bara för du nu inte förstår dig på modernt mode. Va? Bettan, det är du kan väl skynda dig, du. Det är faktiskt årets spårvägs... spårvagnsförare blir. Du kan väl... Nervös, Bettan. Hela tiden ska du hålla på och få mig nervös. Jag kan inte... Du förstår... Nej! Blir du lycklig nu, eller? Va? Vad tycks? Voilà. Men hjälp mig, Bettan. Knyten. Nu. Vad vill du ha för knut då? Det spelar ingen roll. En slipsknut blir väl bra. Bettan, det här är inte klokt. Ja, men lugna du, ner dig. Jag säger att jag lugnar ner mig. Ja, men du darrar ju hela tiden. Gör jag inte alls? Du skakar ju. Nej, det vill jag. Ja, det gör men knut! Så. Nej, ska du strypa mig? Och vad ska du där ner och göra nu då? Vi ska ju gå. Ja, men jag måste dra i den om det ska gå ner över magen, Rolf. Nej. Men vad du är barnslig. Inte barnslig. Nu provar vi kavajen, du. Ja. Längre ner. Nej, men jag vill säga det då. Så, får se på den nu då. Titta, sinne, men vad fin du blir. Va? Nej, men gå och spegla dig nu för att se. Va? Nej, men titta här. Det blir ju jättefint. Ja. Det är inte alls så gult som jag tyckte att det var. Va? Det tycker jag, Bettan. Vad tycker du?
Ja, du kommer i alla fall att skilja dig i mängden, du. Men det är ju perfekt. Då ser ju alla vem det är som är pristagaren. Ja. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta av dig den! Men om med den bara! Men vad ska jag ha på mig då? Det skiter jag i, du får gå naken om du vill. Men i den kavajen kommer du inte in på min fest. Rolf, lugna ner dig. Sluta nu och rolfa mig. Om den mannen inte går upp och byter den kavajen, så kommer ingen att lämna det här rummet. Men hur ska jag då komma upp då? Det här är väl ingenting att bråka om. Det här är bara med en liten kavaj. Lösnagel. Det handlar inte om en kavaj. Det handlar om två kavajer. Jaha, varför byter du inte själv då? Svullo. Du, hallå där i huvudet. Då kommer de ju att tro att det är han som är pristagaren. Ja, men det gör inget. Nisse, varför kan inte du byta kavaj? Det är ju ändå Roffes dag idag. Ja, okej då, men det är han som ser ut som en saffranssvullo. Ska han ta sån tid nu då? Ska du ta hela dagen och byta? Nu åker vi utan honom. Men lugna ner dig nu, han byter väl så fort han kan. Rolf. Men varför har du inte bytt nu då? Jag har bytt, det är inte samma det här. Nej men Nisse. Vänta, det här är inte samma kavaj. Nisse, passa på att köpa två stycken. Okej. Vad tänker du göra nu? Okej. Men vad håller de på med där uppe? Vad tror du? Efter det du gjorde ska du vara glad att de följer med. Ja, men den där herrmåpan, han vill ju inte byta kavaj. Du var ju tvungen till att ändra lite på den. Ändra lite på den? Du, det var inte bara kavajen du ändrade på. Hela köket är fullt med ketchup. Nej, men se där, då kanske vi kan ge oss iväg äntligen. Åh, nej! Ja, men vad är det nu då? Klacken gick av! Nisse laga! Alltså, det här är en kompott mot mig. Det här är mitt livs viktigaste dag. Och ni gör allt för att sappa den. Nej, det går inte. Du får gå och hämta bilen så kila in upp och byter skor så länge. Ja, vad bra. Jag måste ändå gå på toa också. Nej, men har du inte gjort det? Du använder superlimmet. Ja, då får jag liv på väg då. Ja, vad spännande va? Ja. Dricka champagne och träffa alla de där pamparna. Ja, lika bra att du förbereder på att bli van över det nu. För att du är Rolf, en av pamparna, ser du. Ja, jag hade ett förslag om att jag ska sätta upp en skylt på Rolfs spårvagn. Du tror så här, vi åker just nu med Göteborgs säkraste spårvagnsförare. Så. Ja. Det var inte illa du. Nej. Vem kom på den idén? Nej, Rolf. Nisse, du hörde väl heller ingenting va? Jo, men jag hörde nog fel. Vad i hela Hisingen håller du på med? Förbannade brummen! Och har du ögonen till? Vad menar ni, människa? Det var ju ni som körde på mig! Men du tyst! Förbannade vingenfälle! Vi har faktiskt haft högertrafik i det här landet sedan 1976! Va? Sen 1967! 76! Jag hörde bättre, det kommer ordna sig. Högertrafik, vad har det med saken att göra? Den här gatan är ju enkelriktad! Du, det enda som är enkelriktat är det i huvudet på dig! Nu försvinner du ur min åsyn, ser du. Men, ska jag stena dig? Det här kommer ni att få ångra. Du, det enda som jag ångrar det är att jag inte la in backen och körde på det en gång till. För övrigt har vi haft högertrafik i det här landet sedan 1967 och därmed basta. 76! 67! Ja, det här var ju snyggt. Hur ska vi nu ta oss dit här, du tänkte? Dit? Vad ska vi dit och göra? Jag ska inte dit. Nu du har klockan så får jag ingen med det här. Ja, men de har ju champagne där. Champagne? Hur kan du tänka på det nu? Jag får ju sparken nu. Jag kommer att bli degraderad till passagerare. Du ska vara glad.
Du ska vara glad att du lever överhuvudtaget, du. Lever? Vad ska jag leva för nu när jag inte får någon medalj? Flytta på dig. Ja, det är klart. Ha. Vad gör vi nu då? Säg som ett parti alfabet. Fia med krock. Eller fia med krock. Vänta på oss, vi måste ju dit och tala om vad som har hänt. Ja visst, åk ni. Jag tänker nog definitivt inte åka dit. Ja, men det var jag och Bettan som... Och du, det var bara du och den där gubben som egentligen såg vad som hände. Nisse, du är ett geni. Det är ju ingen som behöver få reda på att jag har klockat. Bara vi snor oss nu innan den där surgubben återvänder. Vart då, vad ska vi då? Vi ska till stadshuset och ta emot ett pris. Nej, nej, det kan vi inte göra. Vem som helst kan ju se att du är krockskadad. Aj! Det är väl inte farligt. Det går ju att täcka över. Menar du att du tänker bluffa till dig priset? Nu när du har krockat och allt. Ja, men alltså, vadå bluffa? Det är väl inte att bluffa. Jag menar, det är ju Göteborgs bästa spårvagnsförare. Jag har sett ut mig till. Jag menar, då spelar det väl ingen roll hur jag kör bil. Ja. Undrar vad Henry tycker jag. Ja, i så fall så får du gå utan mig. Nej men Bettan, det här tar priset. Nej men du väntar lite Bettan, det är inte så. Aldrig i livet. Ja, då är vi på väg då. Så vad ska jag göra nu? Ja men det känns ju pinsamt att komma dit ner utan sin fru. Ja men du kan bluffa om det också. Ja, det säg att hon är på bio säger. Det kan jag väl inte säga, det är hon ju inte. Nej ja, men annars är du ingen bluff. Tack så rör det. Och jag kan väl säga det att... Nej tack, vi ska ingenting ha. Så. Alltså som jag sa så... Känn på den här. Nej men inte! Nej men här kommer han ju. Världens säkraste förare. Hej. Åh, tack så hjärtligt. Tackar, tackar. Min fru är på bio om du undrar. Min fru är på toaletten och klistrar. Rolf Junstedt? Va? Vilket sammanträffande! Det heter jag också! Va? Nej, jag är Stig Brynfeldt, ordförande i trafikutskottet. Ja, det vet jag väl. Va? Jaha. Då börjar vi alldeles strax. Och det enda vi väntar på är landshövdingen. Då kanske vi kan passa på att ta lite bilder. Ja, visst, gärna det. Ja, du kan också vara med Rolf. Kom. Filma på bara. Rolf, kan inte du vända dig liksom mot kameran? Nej du, jag fick sån fruktansvärd nackspärre nu känner jag. Det är väl den här luftfuktigheten här inne ser du. Roffe, ja? Grattis. Tack ska du ha Henry. Tack ska du ha. Släppte den. Vilken? Nackspärren. Just det, skönt, underbart, faktiskt, känner du. Du, Rolf, bilen, går den bra? Nej, går inte alls. Nisse menar att jag har parkerat den och stannat av hela motorn. Jaha, alltså, ni måste bara ner och titta på den. Den blänker som en juvel. Rolf, ta bort handen från ansiktet, va? Jag fick just en sån fruktansvärd handspärr här, kände jag. Roffe, står bilen på parkeringen? Nej. Va? Nej, du vet att det är så himla svårt att få tag i parkeringsplats för här års. Ja, vi parkerade i Borås och tog taxi tillbaka hit. Handspärr? Handbromsen. Just det. När vi parkerade. Just det. I Borås? Ja, i djurparken där. Rolf och Stig, kan inte ni ta varandra i hand? Jo, visst, gärna. Oj! Har du råkat ut för en olycka? Va? Nej, du vet, jag kör ju inte bil. Vadå? Du lånar ju min. Ja, men jag menar, jag kör ju inte med rakapparat, utan jag kör alltså vanlig hyvel. Och det var därför jag skadade mig i pannan. I pannan? Ja, han har hormonfil sen puberteten växer ut. Men Rolf, var har du flyga någonstans? Skulle inte hon också vara med på en liten bil? Är du fullkomligt trång i huvudet, eller?
Jag sa ju att hon är på bio. Eller tror ni att jag bluffar om det också? Men bluffa? Va? Så, då kan vi börja. Nu kommer landshövdingen. Oj, det ska bli jätteskönt. Förlåt att jag är lite sen, men jag har just haft vad man kallar närkontakt med medborgarna. Jag har åtminstone en. Jag har nämligen krockat med en person som var klädd i kycklingkostym. Tack, Stig. Tack. Ja, nu ska vi inte låta mer tid gå till spillo. Stig, medaljen. Får jag be? Årets säkraste förare att stiga upp här på podiet, mina damer och herrar, Rolf Allan Mjunstedt. Stig, vad är det? Inte Rolf här? Jo visst, Rolf, kom nu. Ja, han har lite rampfeber, det är bara det. Nej, jag vill inte! Vad gör den mannen här? Det är vår pristagare, Göteborgs säkraste förare. Han! Det var ju han som körde på mig! Va? Och till råga på han så smet han från olycksplatsen! Va? Stämmer detta? Nej, bara väldigt lite. Det var ingen som såg det heller. Det blir inte tal om att ge den här galningen något pris. Det skulle bli skandal. Skandal! Gör en roll! Nu kommer det i alla fall på första sidan. Nej! Inga bilder!